Ja, början idag då, det är ju fortsatt mild luft. Ja, som ni har märkt. Och temperaturen är på 7-8 plusgrader fram på dagen idag. Och det är väl egentligen ett väderläge som slår igenom även imorgon. Då är det fortsatt 5-6 plusgrader mitt på dagen. Och vi har ett lågtryck som närmar sig från sydväst då med en del regn som rör in under eftermiddagen. Så under fredagsdygnet, fredag eftermiddag, börjar temperaturen egentligen att falla. Och kan väl under natten till lördag nå ner lokalt i alla fall till 0 grader. Det tar en liten stund här innan det slår om. Kallluften börjar då röra sig söderut över landet men hinner inte riktigt fram till Skåne förrän under söndagen då. Men sen då under natten till söndag så ser det ut som att minusgraderna då tar sig in. Och att det faktiskt fram på dagen på söndagen också ser ut att kunna vara minusgrader eller temperaturer omkring 0 i. Så det ser faktiskt ut som att det finns en del snöbyar också ute till som skulle kunna driva in från havet då och beröra främst då västkusten om man ska säga i Skåne. Det finns ändå en viss risk eller chans som man nu ser på det att det kan komma lite grann snö där under söndagen. Går det att se hur stora snöbyar det är? Är det något som kommer att vara kvar ett tag eller är det någonting som kommer att passera den här snöbyn som kommer in? Ja, det ser väl i så fall ut att bli ganska lokalt så att det är inga mängder snö och inte någon större utbredning utan på sin höjd någon centimeter då. Men återigen att det är lokalt. Och sen är det lite mer högtrycksbetonat väder som står ut att gälla där i början på nästa vecka så att något riktigt snöväder har jag inte i sikte utan det är i så fall de här lokala snöbyarna men inget mer storskaligt eller ihållande.